Vi rullar. Bra. Sätter jag igång. Jag ska börja med att säga grattis Lena. Du tilldelas i år SLU Arträdda Bankens naturvårdspris. Och du har ju ett långt arbetsliv, yrkesliv, där du har arbetat med nyckelbiotoper, naturvård och skog, men på ett väldigt gränsöverskridande sätt som forskare skulle jag säga. Tack. Vad tänker du själv om? Jag blir väldigt glad när du säger gränsöverskridande. Jag har inte tänkt på det så jättemycket, men jag tycker ju att vi forskare ska vara så neutrala som möjligt, och då ska man alltså servera kunskap till olika samhällsintressen. Och då blir det ju gränsöverskridande. Jag tror att vi som är kunskapsbärare och som inte har en politisk agenda, att samhället behöver det, för att man så fort man uttrycker en värdering som forskare så minskar ju trovärdigheten. Och forskningen är ju otroligt viktig, en viktig samhällskomponent, och ska forskningen fortsätta vara uppskattad och att praktiken tar det till sig, då måste praktiken känna att det här är tillförlitligt och inte styrt av något speciellt intresse. Det som jag har ägnat mycket tid åt de senaste åren, det är dels nyckelbiotoper, som ju är ett konfliktområde, och sen är det naturhänsyn vid avverkning som också är mycket diskuterat då. Så att det har jag jobbat jättemycket med. Sen de senaste 10 åren har jag också jobbat mycket med branden uppe i Västmanland, och just nu är jag också involverad i ett projekt om ekens ekologi. Och sen har jag också haft ett stort intresse av att göra kunskapssammanställningar. För att jag vet ju att det finns så mycket forskning som är spridd på många håll, och då behöver praktiken veta vad blir det sammanfattande resultatet av alla de här studierna. Så det tycker jag är väldigt roligt att jobba med. Och sen är jag intresserad av forskningskommunikation, alltså inte bara skriva en kunskapssammanställning och publicera den i en vetenskaplig tidskrift, utan också göra en svensk sammanfattning som är riktad till sådana som jobbar med naturvård och skogsbruk. Du nämner nyckelbiotoper, att du har forskat på olika sätt om det. Det har ju varit, precis som du säger, konfliktfyllt. Och man beslutade att lägga ner det, den typen av inventering. Vad tänker du om det? Alltså jag tycker det är väldigt tråkigt, för att vi behöver veta var de fina områdena finns i skogarna. Och skogsägaren behöver ju veta det. Och blev ju hjälpt av att nyckelbiotopsinventeringen fanns. För det, alltså staten betalade ju den på den privata skogsmarken. Och sen vet man det att nyckelbiotopsinventeringen missade mycket. Så att det finns mycket kvar där ute som skulle ha hittats om man fortsatte. Så att det är väldigt olyckligt, för det betyder att nu försvinner en del som skulle varit nyckelbiotop, för att man har inte kunskapen om var den finns. Så jag tycker det är olyckligt. Och dessutom är det ett fantastiskt material för forskningen framöver. Och redan nu så gör man ju studier på det nyckelbiotopsmaterialet. Men också för uppföljningar framöver. Vad händer nu med klimatförändringar och så? Man kan jämföra med, om 25 år så kan man jämföra med hur såg det ut idag då med de här nyckelbiotoperna. Så jag tycker det är tråkigt. Jag ser ju 2 stora skeenden idag som gör att mångfalden av de här lite mer ovanliga arterna minskar. Och det är det. För det första att de här nyckelbiotoperna som skulle upptäckts, att de nu huggs. Och det andra är att man avverkar de här gamla skogarna i nordväst. Och där är det ju inte kunskapsbrist, utan där är det ju någonting annat. Det är att, vad ska jag säga, processerna och besluten är sådana att det fortsätter. Så att ibland är det, vet man, och ibland vet man inte. Så det beror på.
jag vet ju att i skogsägarkretsar så upplever man många regler, att det är alldeles för mycket regler och det är alldeles för mycket att förhålla sig till och att man känner sig hämmad och man blir irriterad och därmed kan det faktiskt bli en backlash, att det slår tillbaka, att man säger nej, jag orkar inte med naturvård, jag hugger ner det här fast jag vet faktiskt att det är fint, va? För annars så kommer myndigheterna och skyddar det och då tas det ju i bruk och jag förlorar. Jag råder inte över det längre. Så att det är möjligt att man ska ändra regelverket, att det är för krångligt. Så kanske det. Jag tror att det är väldigt mycket den här moderna medievärlden, kommunikationsvärlden, som gör att det blir så polariserat. Tyvärr, att många skräms, tycker inte, vill inte delta i diskussionen därför att det är så obehagligt. Så att jag tror att vi missar en potential att ha en god dialog och ett gott samtal. Alltså grundläggande är, tror jag, att jag är intresserad av dig. Vad tycker du? Och så säger du någonting som jag tycker kanske, oj. Och då ska jag inte rygga tillbaka, utan då ska jag säga, men kan du utveckla? För då blir det mycket mer förståeligt. Och min erfarenhet efter att ha pratat både med miljöfolk och skogsbruksfolk är att man har väldigt lika värderingar när det gäller mycket. Det är bara det att man intar positioner och sen så blir det väldigt drastiska uttalanden, men kommer man bakom det där så blir det en helt annan historia som berättas. Och jag tror att det är väl en, man måste få tid och så måste man ge varandra tid att förklara. Hur menar du egentligen? Det finns en rad yngre kollegor till mig som är jätteduktiga och som jobbar utifrån den här neutralitetsinställningen. Så att det finns en återväxt, så att jag inte alls är ensam.